Tjenare, det är sheriffen igen här. Ja, ni ser det här va? Just det. Inga roliga grejer om man säger så. Jag vill återigen tacka alla för alla hälsningar dagen efter. Jag har inte det att jag är bakis dagen efter, utan dagen efter att jag fyllde år igår. Så jag har fått brev idag med och hälsningar. Tackar så mycket för det, jättemycket. Det värmer ett gammal mans hjärta. Nu får vi vänta till nästa år, det är 79. Och sen när det är 80, då bråkar det loss ut i helvete om jag lever då. Men det tror jag nog. Ont krut förgås inte så lätt som ni vet. Så är det. Jo, jag vill bara säga det att jag tittar på partiledardebatten idag. Med Ebba Busch Thor och hon och hackspetten har rullat på handskapet. Och bland annat så hörde jag Stefan Löfven och Jimmy Åkesson. Och Jimmy Åkesson sa precis det jag har sagt var i många, många sammanhang i mina videor. När han Löfven öppnar sin stora käft så väljer det bara mundigare ut värre än de öppna slussportarna i Trollhättan på Pallens dag. Ungefär så kommer det käften på Stefan Löfven när han öppnar truten. Han har hållit på nu i 7 år och haft tid på sig, 7 år på sig och rätta till det här med kriminaliteten och putta tillbaka gängerna. Men nu är det bara 1 år kvar till val och nu jävlar, nu ska han ta krafttag. Nu ska han pressa tillbaka gangsterna och kriminella och nu ska de buras in. Nu är det många som sitter i fängelse, sa han. Det kör de hela tiden. De på nya verktyg. Är det från de här verktygen? Kommer de Bauhaus eller var kommer de? Var kommer verktygen ifrån? För de har ju så mycket verktyg, polisen, men jag förstår inte varför de inte använder dem. Jo, det gör de ju, vad dum jag är. De använder dem mot pensionärer med rullatorer och äldre människor som knappt kan gå. Det brottar vi ner och in i bilarna, jajamensan. Men palestinierna, de eskorterar vi snällt och fint. Nej, men ordning och reda, pengar på breda. Men han håller på med sina floskler då hela tiden. Och det ska nu när det snart är val, då ska han då jävla namma. Och så börjar han att slåta för bröstet. Och samma med Damberg. Att de hade tagit så många kriminella nu med den här räden de hade gjort. Med hjälp av, märk väl, FBI och Europol och allt vad det är. Då står han där, en idiot, och många andra. Hon är den snurriga unge till säkerhetspolischefen där, vad fan hon är. Står där och tar åt sig äran och tycker att svensk polis, ja visst, de gjorde det. Men utan inblandning från utländska poliser, FBI, Europol, så hade de inte klarat ett jävla skit. Ja, de kanske har tagit någon fyllda på stan och blivit kört ner andra på nyktra till. Då, det kan man kanske ha gjort. Eller tagit någon demonstrant på Gärdet eller någon annan plats som protesterar med covid-19. Det är ju jättebra. Sammankomsten är upplöst. Jajamän. Men han Jimmy Åkesson och han flätar till den här jävla ravenen och är ordentligt idag på debatten. Han sa precis som jag sa, du har haft 7 år på dig. Och rätta till det med kriminaliteten och gängen och allting. Det har inte hänt någonting på 7 år, men nu ska du börja plötsligt. Och det är klart det är snart val. Ja, inte val i vattnet, utan det är val som man röstar. Valröstning alltså, ja. Och det är klart, du måste spänna musklerna igen och öppna sin stora slussport ändå mer uppe mellan ögonen. För att få ut så mycket spya som möjligt och lugner framförallt. Han ljuger som en häst travar på Åby. Eller Solvall, eller vad fan de travar någonstans. Så är det ju. Att han kan sova på nätterna med sin käring Ulla. Jag fattar inte att hon kan gå ut med honom, att hon skulle skämmas ögonen ur sig. Och gå med en sån jävla lugnhals, en sån jävla cirkuspajas. Va? Han skulle inte platsa på cirkus heller. Nej, han platsade ingenstans, den jäveln. Jo, 5 alnar ner i marken. Det passar han, men det låter ju förorening i naturen då. Men det får vi ta den smällen då, det är inte mycket att göra åt det. Någonstans ska han vara, han ska inte vara här uppe på den här sidan av jordklotet på så här ytan. Han ska ner där nere. Och det är fortare än fan, han kan ta med sig Damberg, den jävla pygmen Mogge också. Han kan ta med sig allihopa dem och så hon är miljöpartistapan. Ja. Ja.
Men det var så roligt att Jimmy han tvålade till honom idag. Jag tycker det är så jävla bra. För att han håller på att upprepa sig. Han har med karbonpapper i käften av Stefan Löfven, tror jag. För det är hela tiden upprepa sig. Något nytt kommer han aldrig med. Och vi ska bygga starkare samhälle. Vi ska bygga starkare samhälle, ja. Vilken sandlåda ska du titta i då och göra det? Ska du bygga sandslag då kanske, Stefan? Ja, fotball och bad. Mamma köper till dig, jajamän. Jävla idiot du är. Du är så dum i huvudet, en jävla idiot. Så det finns inte en människa på jorden som är så dum i huvudet som du är. Stefan Löfven alltså. Ja, så är det mina vänner. Jag var bara tvungen att säga det här när Jimmy Åkesson tvålade till han idag. Jag gillade det. Och hon har hackspeten och hållit på att köta med henne, Kristdemokraterna, Ebba Busch Thor. Ebba Thor heter hon. Hon är ju jävligt snygg den tjejen. Fan vad snygg hon är. Men det är ju inte mycket krut i henne heller när det gäller. Men nu ska hon inte hjälpa Vänsterpartiet att fälla regeringen om det skulle gå igenom det med hyresrätterna och hyreshöjningar och arbetsrätten. Ja, det hjälper de inte Vänsterpartiet med. Nej, då har de köpt de här KD och M och det. Men de har chansen nu, de har ju möjlighet att fälla och de gör det då för helvete. Vi blir av med skiten innan valet nästa år. Vi kan ju inte hålla på halva ett år till. Tänk så mycket han hinner på det här under den tiden. Se på vad han har gjort de här 7 åren. Det är ju katastrof. Ja, så är det mina vänner. Så får man min fina nya sommarjacka. Jag köpte på Ica faktiskt förra året. Var det väl, ja. Den är inte använd någonting nästan. Den är väldigt fin. Jag hade ju redan varit till sjöss. Så köpte man ju jeans och Wrangler. Köpte man i staterna. Det kostar ju fan ingenting det. Här hemma var det ju skitdyrt med de kläderna. Men i staterna var det ju jävligt billigt och det var härliga kläder, jeansjackor och jeansbyxor och ja, allt vad det var. Underbara kläder alltså. Detta är ju inte Wrangler eller Li, men det är ju ändå en fin jacka ändå, det är ju jeans i alla fall. Ja, så är det gott folk. Jag har fått ur med det jag ville säga. Och ni får ha en fin onsdagkväll. Det är ju lillördag idag, ja. Jajamän. Ja, sheriffen, han hälsar så gott också, så han har ju hört en snäcka örat här. Okej, ha det gott allihopa. Tjingeling!